Ja, nu rullar det. Kör. Fan, han har något fel håll. Jag ska titta. Höpp, höpp! Jag börjar svettas som händer. Ja, det är bara att köra. Ska jag vara full där, eller? Ja, men lite så glad. Ja, lite glad och kanske sprang. Nej, inte. Nej, men lite så fnitt. Ja. Helvete, Christer! Vi borde skapa rappande upp. Det var ju fan kul. Oj. Ja. Jag vill ha det så att det, i alla fall så att det blåser så här. Du ja, här. Alla dessa krav. Mm. 3, 2, 1. Häng lite. Hör du få bort? Den är obehaglig. Mm. Ja, men vi kör igen. Fan, blir nervös. Nej, kör bara. Åh, jävlar. Fan, vad jag ser dig. Fan, blir det på riktigt så du springer emot mig. Filma också. Ja, just det. Nu. Okej. Du kommer att skriva på. Ja, det kommer jag göra. Skjutan. Ja, bra. Jag är säkert bög. Ja, jag har inte legat med Aschberg i alla fall. Ja, det var den. Madde, du får vara så långt ut hitåt som det går. Så att vi alla får plats där och bra. Jag måste påstå att det är jag som tar plats. Ja, nu är det som är tjockast. Nu är det refrängen. Ja, så du kommer köra typ nummer. Du kan gå lite längre, Madde, du har... Johnny, ni ska för iet. Ja, men det är bra. Vad har han hittat? En bok. När du är redo. Ja, det plöjar. Gå därifrån då, Fan, jag kan inte ha foten sådär. Jag gillar inte när jag tittar i ögonen, Johan. Nej, jag blir så nervös. Det är sensuellt, som bara du kan. Du ser ju ganska tjejaktig ut. Du ser ut som en så här... Du är drag queen. Nej, nej, nej. Men där får jag så här... Nu får jag brus där. Ja, nu kommer ni rida med här, jätteglada. Ja, nu måste vara lite glad exakt det där. Ja, det är skitbra. Lyft här. Så. Nu är vi gott. Ja, men vad bra då. Är den klar eller? Ja, jag tror det. Jag använder det jag har. Det är för långt. Mm. Är du med? Kör. Mm. Då kör vi 3, 2...